Foto Lasse Mannheimer, Tellingköpings tränare Marcus Walfridsson under tisdagens träningspass på Academy Stadium dagen före Champions League kvartsfinalen borta mot Manchester City. Fotboll 21 mars 2018 klockan 13. Tränaren som ingen känner till är framme vid sitt första stora test. Ikväll ska Marcus Walfridsson leda Linköping i Champions League kvartsfinalen mot Manchester City. Och han har spelarna med sig, han svetsar ihop oss och gör oss till den här enheten som ska krossa allt, säger Maria Banusic. Det var inte många som med trovärdighet kunde säga att de kände till Linköpings nya tränare när han presenterades i december. Fortfarande idag är Marcus Walfridsson, 36, en riktig doldis trots att han är huvudtränare och sportchef i Sveriges bästa fotbollsklubb. När vi hade en ledarmiddag i slutet av februari fick jag en t-shirt av min assisterande tränare med ett citat som jag tydligen hade sagt på presskonferensen när jag blev anställd. Det är ingen som vet vem jag är och det är helt fantastiskt, säger Marcus Walfridsson. Norges Division 3 att en del tvivlade och fortfarande tvivlar på hans kvaliteter är kanske inte så konstigt. Före Linköping var hans främsta merit som huvudtränare att han lett Nesoddens herrar i den norska fjärde divisionen. Ikväll ska han coacha sitt nya lag i den första Champions League-kvartsfinalmatchen av två mot stjärnfyllda Manchester City. Över två matcher så tror jag att det är fullt görbart för oss. De har spelat ganska många matcher. Det var lite otur att deras match mot Sunderland i helgen blev inställd. Det hade varit perfekt för oss. Men de börjar gå lite grann på knäna och på de tre sista matcherna har de faktiskt inte vunnit. Det tyder på att det är grus i maskineriet, säger Marcus Walfridsson, utnyttjar svagheterna han förväntar sig en anstormning från hemmalaget inledningsvis. Om Linköping står emot där så finns alla möjligheter att nå ett bra resultat, tror han. Särskilt om man lyckas utnyttja svagheterna som han har identifierat i Citys backlinje, högerbacken Abby Mamonus och den vänstra mittbacken Jennifer Beatty. Vi ska ta ut det vi har, vi ska göra allting vi kan för att få med oss ett bra resultat till Linköping för att kunna bjuda publiken, sponsorer, alla som är intresserade av damfotboll i Linköping på någonting väldigt speciellt, som en familj, en som redan efter 3 månader känner att den oprövade 36-åringen från Hudiksvall är helt rätt person att leda Linköping är Maria Banusic. Landslagsstjärnan tror på Walfridssons spelidé. Jag har alltid haft grunden att jag tror på det här laget. Det som Marcus har gjort är han upplyser om de individuella fördelarna med varje spelare, att alla är olika och att alla kan tillföra någonting. Han svetsar ihop oss och gör oss till den här enheten som ska krossa allt som kommer i vår väg. Det är det som är så skönt med hans nya tänk över hur fotboll ska spelas, hur vi ska kommunicera och att vi ska bete oss som ett lag. Vi är liksom en familj, vi har vetat det tidigare men nu är det lite mer tryck på det, säger Maria Banusic, foto Petter Arvidsson, bildbyrån Maria Banusic. Sedan brittiska Natasha Doe värvades in i laget slipper Banusic dessutom spela top forward, eller nia. Nu har hon istället den rollen som hon helst vill ha, den som släpande anfallare, offensiv mittfältare. Och hon tror att Linköping kan överraska mot City, vi vill ha med oss ett bra resultat härifrån. För vi vill ju att det ska avgöras på vår arena där hemma, det är den inställningen vi går ut med. Född den 31 maj 1981, 36 år, i Delsbo. Jobb sedan december 2017, tränare och sportchef i Linköping inför den här säsongen. Tidigare klubbar som huvudtränare Nesoddens herrar i norska fjärde divisionen, Lislebys herrar i norska sjätte divisionen herrar. Bakgrund har så kallad A-licens från Europeiska fotbollsförbundet UEFA, men saknar meriter som tränare på elitnivå. Har bott i Norge de senaste 10 åren och haft olika roller i flera norska herrklubbar i lägre divisioner, senast i Mjöndalen i näst högsta ligan. Det senaste året har han mestadels jobbat som ledarskapskonsult åt skandinaviska klubbar. Ladda ner Sportbladets egna app du också klockan 00:20 gratis. Ladda ner Sportbladets app i iPhone.